har ju en energiöverenskommelse och sedan över 10 år tillbaka så är det inte vi i politiken som sätter ja eller nej för kärnkraft eller olika energislag. Utan det är fritt fram att bygga kärnkraft för den som vill och vågar. Det vi däremot kan se under det senaste decenniet är ju att man har investerat tungt på den förnyelsen.